Jag var backen Andreas Borgman, det har varit lite i ropet här under veckan. Först blev du landslagsuttagen, om vi kan börja med det. Hur känns det att komma med i Tre Kronor? Det känns jätteroligt och det ska bli kul att få testa på A-landslaget ja, och internationella nivån. Så det ska bli jättekul. Du haft en bra resa här och spelat allt Allsvenskan för bara ett år sedan. Ja absolut, det har gått, gått bra här i början och fått mycket speltid och lärt mig mycket nytt och tagit kliv liksom hela tiden så att det känns bra. Tycker du det skiljer mycket från allsvenskan och uh, SHL? Ja, men det går lite fortare uh, och så är det lite mer uh, skillade spelare här också. Så att uh, man blir straffad hårdare lite här än i allsvenskan. Hur straffade blir ni idag? Ni torskar med 4-0. Det var inte vad ni hade räknat med när ni kom hit gissar jag? Uh, nej, absolut inte. Uh, vi ville ha ha revansch här men så blev det inte riktigt idag. Varför? Uh, nej, men vi förlorade mer kamper idag än vad, uh, än vad Malmö gjorde helt enkelt. Och Uh, ja, sätter inte våra lägen som vi har heller riktigt. Så att det är väl där det avgörs lite idag. Det blir lite psykologi. Ni hade ett jättebra läge i början av matchen och så får de ettan på en straff och sen så går det deras väg. Ja, men det blir lite så där när de får sätta ettan också. Så att, uh, men vi måste försöka ta oss tillbaka i matchen där även fast det går lite tungt för oss i början. Du är en defensiv och rejäl spelare. Du ska hålla rent i egen zon. Vad hände där nere med karl johan Lerby om du får summera den, uh, den smällen som sker där nere? Uh, nej men jag försöker väl egentligen bara åka in i situationer och försöker väl inte smälla på något rejält egentligen där men det känns som att han, uh, ser, ja, han ser väl att jag kommer men han uh, försöker vrida sig undan lite och så tar det olyckligt i sargen vid hans huvud där, eller näsa typ. Uh, svårt och jag har inte sett riktigt situationen efter. Har du varit inblandad i sådana situationer tidigare här under karriären? Uh, nej, faktiskt inte. Publiken verkar ju inte uppskatta allt för väl om man säger så. Eh, nej men det var inget som störde mig faktiskt. Det är lite kul, det är, man förstår om Det är hemmapublik och sådär. Det, det är så sporten är ibland. Annars är det ganska lätt att de tar en femma när de nu får möjlighet att kolla lite repriser och det är en spelare som utgår och så här. Tyckte du det var rätt men en tvåa? Eh, svårt att säga, ja, men det är ju beslut helt enkelt.